Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Jag gående på det som sägs i alla fall var Sveriges första gågata. Jag vet inte riktigt hur det funkar, för man måste ju kunna gått på gator innan bilar så här. Men strunt i det. Vi är hos Sveriges nordligaste elitlag och det är ju faktiskt helt otroligt egentligen att man bara ett par mil ifrån polcirkeln kan bedriva elitverksamhet och göra det på ett väldigt, väldigt bra sätt de senaste 10 åren. Det peakade kanske 2018 med ett väldigt välförtjänt SM-guld. Och då fattar ni ju att vi ska möta våren i Piteå. Piteå IF Dam bildades 1985 och startade sin verksamhet i dåvarande fjärde divisionen. 2008 tog man för första gången steget upp i Damansvenskan och från och med säsongen 2011 har man varit bofast i Sveriges högsta serie. Tränare Stellan Karlssons intåg lyfte man stadigt mot toppen och 2018 kulminerade det med ett överraskande men ytterst välförtjänt SM-guld. Och Stellan går nu in i sin 10:e säsong som tränare för Piteå. Ja, det är faktiskt otroligt alltså. Är det längst i Damansvenskan? Bland de som har varit med, men Elisabeth vet jag har varit länge. Vad motiverar dig numera då? Dels utmaningen med att vara ett elitlag här uppe, det kan jag säga, det är liksom en... Det är en sån där grej som man sätter någon stolthet i att visa att det går. Mm. Spelarnas uppoffrande slit, inte bara i Piteå utan i Damasvenskan totalt sett, har jag ju lärt mig att tycka mycket om under de här 10 säsongerna jag har fått vara med. Och sen är det fortfarande fotbollen och liksom driva utvecklingen och miljön som vi försöker skapa liksom med laget. Så där. Så att, ja, vardagen är glädjefylld liksom. Mm. Utom när man förlorar. Så är det väl alltid. Ja. Men det känns ju som att om man tar då beta till exempel, eller som exempel, att det liksom långsamt går uppåt. Och så då kan man ha en drivkraft i det. Mm. Du pikar, men ni vinner 2018. Mm. Liksom, är det svårare att motivera sig efter det eller blir man ännu mer sugen på att få uppleva det igen? Om man pratar om det här med kontinuitet, ja, så var det precis det vi fick ha någonstans. Och lyckades få den där pricken och vit. Och då var man ganska klar över att vi kommer behöva bygga nytt. Och det kommer inte bara vara att liksom knäppa på fingrarna för att få det på plats. Utan det kommer också ta sin tid. Och det är en väldigt spännande situation det också. Och utmanande på många sätt också. Men det är ju en del av drivet såklart. Mm. Lite så här great escape-känsla förra året med 3 segrar, sista 4. Och att ni... Ja, till slut löste det en väldigt jämn bottenstrid. Vad tar ni med därifrån in till i år? Någonstans förra året så blev det liksom att vi fick söka efter något form av spelsätt med den gruppen. Det var liksom, även om många säger så här, ja, men det var ju många kvar. Jo, men det var faktiskt 7 spelare som debuterade från start under fjolåret. Och vi hittade aldrig riktigt arbetssättet för laget för att få det liksom att fungera under säsongen fullt ut någonstans. Är du lite trött på den här bilden av Piteå, framförallt av 2018 som ett rakt Juni Pedersen frisparkar och Madja Nogi på omställning? Liksom? Ja, men det var så spännande för fjol. Då vi började ju faktiskt med 5 matcher utan
förlust i fjol. Mm. Och då pratades det ju, här uppe var det ju mycket att det var ju lite för, var ju för omständigt. Vi spelade ju för lite framåt. Så att jag vet inte, vi har nog alltid liksom försökt jobba med, om man säger, speluppbyggnadsdelen i att ha kontroll i vårt spel. Sen är vi ett lag och vi har en kultur här uppe som är att vi vill spela framåt. Mm. Håller vi på att spela tillbaka till målvakt här en gång, så då hörs ju det när vi har publik. Liksom. Spela framåt, sägs det på läktaren direkt. Så att det får vi ha med. Det är en del. Alltså, kulturen i föreningen är, och runt föreningen är en del man måste ta hänsyn till som fotbollstränare. Det tycker jag. Otroligt mycket engagemang och vilja att det ska gå bra för det här laget. Så det är vi ju extremt tacksamma för. Det känns som att det verkligen behövs. Att visa att det går att bedriva ett elitlag. För Piteå är unikt även på här sidan. Det finns ju inget i liknande. Så att det är viktigt för mångfalden i svensk fotboll, känns det som. Det tycker jag. Piteå spelar sina hemmamatcher på LF Arena som ligger i utkanten av stadskärnan. Man har en trogen hemmapublik och brukar under normala år ligga i topp av publikligan. Anders Eriksson är idag ordförande i sportrådet runt damlaget, men har under årens lopp haft alla möjliga olika funktioner. Ja, det är ju så. Jag tror jag började 80 då klev jag in i föreningen. Då var jag fysioterapeut för herrlaget. Sen då var jag ungdomstränare för mina flickor och så blev jag då, tog hand om ett division 3-lag som var ett lag för de som inte spelade i det bättre laget. Och sen fick jag förfrågan om att bli assisterande tränare i division 1-laget och den ordinarie tränaren fick sparken efter halva säsongen och då tog jag över och då åkte vi ur. Och idag då? Vad är din roll idag? Idag är jag då ordförande i sportkommittén och har mycket kring det sportsliga att göra förstås. Stellan antyder lite att det är en krävande publik här uppe. Ja, det är det. Är det Sveriges mest missnöjda publik som sitter på LF? Nej, det tycker jag inte. Det tycker jag inte, utan de stöttar laget. Men en otroligt entusiastisk publik på det sättet. Det låter inte så mycket. Det är lite klapper och sådär. Och när vi får hörner och June skulle lägga dem, då kom det igång lite grann. Spelarna som kommer upp här och som vi har tagit hit till laget, de blir sedda på stan. Det här är en liten kommun med 42 000 invånare. De går på stan och på Coop och Ica och träffar människor som alla har synpunkter på fotbollen och exakt hur de ska spela ibland. De får bli lite kändisar. Mm. Och samtidigt så har vi haft ett snitt ibland upp mot 2000. Nu sist var vi hade 1200 i snitt. Va? Så att vi har en trogen publik. Jag tror vi sålde till fjolåret, tror vi hade sålt 450 årskort. Och jag ljuger inte, det var mindre än 10 som krävde pengarna tillbaka. Ja. När vi inte hade spelat en enda match. Så vi hade en anonym människa i kommunen som skänkte oss 500 000 i fjol. Va? Ja, det var till och med lite grann med penningtvätt och grejer. Så att, men det var någon bankkille som kunde gå i god för hur det där hade gått till och så vidare. Vi vet inte om det är. Otroligt. Det är helt otroligt alltså. Så att, vi var inne på det lite med Stellan, att det är lite så här humlan som inte ska kunna flyga. Det finns ingen motsvarighet på här sidan heller att ha ett elitlag och ett framgångsrikt elitlag så här långt norrut. Nej, så är det ju lite grann. Mycket vill jag ju tillskriva då Stellan och Leif. Det är de som någonstans började Stellan framförallt. Vi har haft många bra assisterande tränare. Vi har många andra bra människor i organisationen. Men någonstans så är det ändå klon i det hela. Och han har haft en idé och han är väldigt mån om sina spelare. Och Irma Helin var ju på någon podd. Mm. Och då hade hon ju flyttat till Djurgården från Linköping och fått en ny tränare. Jag kommer inte ihåg vem det var där. Din bästa tränare, Stellan Karlsson. Ja. Ja, vadå? Ja, han är överlägset bästa tränare jag haft. Och jag menar, det är lite grann ändå det. Och det är därför vi får upp en del spelare som ändå vill utvecklas. Vi får ju aldrig stjärnorna. Nej, ni får göra stjärnorna. Vi får göra dem till stjärnor. Men vi har ändå Pauline Hammarlund har vi gjort. Vi hade ju Madde Janogy, Julia Karlenäs. Då vi värvade Julia och Madde så säger de från Madde. Fattar inte varför vi skulle med Madde till. Nej. De såg ingenting i henne. Men Leffe och Stellan såg ju någonting i henne. Aj, hörru, stort tack och lycka till med allting i år och framöver. Piteå behövs. Ja, jag tror alltså att det är lite grann humlan som inte fattar att man inte kan flyga. Fortsätt flyg. Ja, precis. Jag hoppas det. Efter en mycket stark start av den här programserien där vinsterna lades på hög har det de senaste veckorna gått lite troll i programledarens form.
Jag får väl dock skylla på ruskigt bra motstånd och tuffa utmaningar. Men så här i sista programmet ska jag verkligen försöka avsluta med en vinst. Jag har utmanat Jenny Nordin som i år gör sin första säsong i Piteå efter att de senaste åren varit en bärande spelare i Växjö. Men känslan är att det kommer bli rätt tufft även idag på crossbollstävling. Vi ska slå 5 bollar var. Det är en cirkel där. Om den landar i cirkeln, 1 poäng. Träffar den gubben, 2 poäng. Okej. Okay. Mm. Det är rätt tufft. Mm. Vad man vill, men inte längre fram än cirkeln. Nej. Om du vill ha lite vinkel och så. Ja. Den är ju bra. Nej. Är ni inne? Men för helvete alltså. Den är kort också va? Ja. Ja. Men för fan. Fy. Aj. Är det gubben? Aj, aj. Men för fan. Kom. Ja. Men. Oh. Jag är så nära. Ja, men den var i va? Jag måste ta poäng på den här. Okej. Okay. Mm. Jag ska fram lite faktiskt. Oh. Iva! Yes! Det blir ju nervigt här. Ja, den är kall va? Den är utanför. Ja, ja visst. Fan vad viktigt. Ah. Jag kommer tillbaka förr i den här serien. Men nu är det gubbe. Annars är det ju vinst Nordin. Aj! Alltså gör du det också! Aj! Den är ut va? Var är inne? Ja men för fan! Är du säker på det verkligen? Ja men tack för det. Det känns bra. Fy. Ja, får vi gratulera Jenny Nordin då. 4 raka torsk avslutar vi den här serien med. Det känns inte bra, men du är välförtjänt. Tack. Mm. Jag såg inte dig i Piteå. Nej. Förra året. Nej. Men hur blev det så? Nej, men jag kände ju att jag behövde någonting nytt för att utveckla sista biten. Så att Stellan och Leif tjatade lite på mig och sen ja, kom jag upp hit. Och trivs? Jag trivs jättebra. Vi har ju bytt formation och spelsätt och sånt där, så det känns verkligen som att nu har vi kommit igång ordentligt allihopa och jag trivs jättebra med både spelsätt och tränare och lagkompisar och sånt där. Så att, nej. Så du har ju också sett Piteå utifrån och liksom, fan vad jobbiga det är. Ja. Ska ni bli mindre jobbiga i år eller? Nej, verkligen inte. Det tycker jag inte. Samtidigt så är det också de publiken som har varit en bidragande faktor till det. Mm. Men nej, min spelstil är ju perfekt för att vara i Piteå. Mm. Så det var också en anledning till att jag kom upp hit. Att jag tror att jag passar väldigt bra in i Piteå-mallen. Piteå, exakt. Hyfsat tungt mittbackspar du och Fejti Kidi. Ja. Det kommer många få problem med i känslan. Hoppas på det. Din pappa, Christer Nordin, ändå AIK-legendar. Det får man väl ändå säga. Ja. Skulle det vara svårt för dig att spela något annat Stockholmslag? Jo, men det hade väl kanske. Samtidigt som det är först nu som AIK ändå har tagit steget upp. Så att man får väl kanske sätta sin egen fotboll främst. Men ja, det är klart, jag är AIK och det vet ju alla om. Inget att hymla med. Nej, precis. Och jag kommer ju alltid ha ett AIK-hjärta oavsett vilket lag jag spelar i. Han har verkligen varit jättestöttande, både han och mamma, i min fotboll. Han försöker ge lite tips och sådär. Och det tar jag bara emot. Lyssnar du? Ja, men alltså ibland så blir det ju bara, nu säger du ingenting. Tyst bara. Men han har ju väldigt mycket att säga. Och jag menar, det är bara ta emot allt man kan få. Mm. Vad ska man förvänta sig av Piteå i år då? Nej, jag hoppas att vi får ett lyft och sen att det ska vara jäkligt jobbigt att ta poäng mot oss. Då ska man ha gjort någonting bra. Hur har det varit, nu har du inte riktigt börjat, men hur har det varit med bortaresorna? Det har ju ändå, det är en bit. Ja, det är det. Nej, men jag tror att många är vana och vet läget. Sen så nu kanske det har varit lite mer än på grund av corona. Mm. Men ja, det är bara någonting man får köra. Ja, vi har ju ändå bra att vi reser dagen innan. Så att nej, vi ska inte klaga för mycket på det. Det känns som ingen vill klaga här uppe. Nej. Otroligt positivt. Yeah. Ja, eller hur? Ja, grattis. Tack så mycket. Surt var det. Men kör hårt i år. Ja, tack. Crossbollarna sitter på plats i alla fall. Ska
ska vi träffa Josefin Johansson ute på Pite havsbad. Så jag ska gå och byta om till badbyxor, tänkte jag säga. Det ska jag inte alls göra, även fast de hetsar mig här. Men jag ska gå och byta om, så ses vi på Pite havsbad. Jättebra. Fan vad bra. Josefin Johansson är en av Piteås verkliga veteraner och har varit klubben trogen under snart 11 säsonger. Men faktum är att hon redan som 14-åring debuterade i Piteås A-lag och har de senaste åren varit en gjuten kugge på Stellan Karlssons mittfält. Josefin är också en av få aktiva mammor i årets OBOS damallsvenska. Jag hoppas att det, alltså, framtiden inte kommer liksom vara att man ska behöva välja och avsluta sin karriär innan man ska få barn. Utan att det ska vara en ganska självklarhet att man kan göra det under pågående karriär. Precis som för här fotbollsspelare. Vi kanske ska gå lite. Det är alltså. Anders som vi träffade, han sa att du kom redan som 14-åring. Ja, jag gjorde en säsong som 14-åring, det stämmer då. Då bodde jag kvar i Kalix. Okay. Gick skola i Luleå och pendlade till Piteå. Så det var så där. Som 14-åring? Ja, eller 15 var jag. 15 måste jag ha varit. 15 år. Ja, så det var första året på gymnasiet faktiskt. Och sen efter det så flyttade jag till Umeå. Okej. Ja. Och nu är det 10:e i rad, eller? Jag tror att det är 11:e. 11:e till och med? Eller? Ja, något sånt. Pikade det med SM-guldet eller siktar ni på att komma tillbaka till den nivån? Nej, men det är klart att vi hade några riktigt bra, en bra period med några år där vi tog medalj och fick till och med ta SM-guldet 2018. Men vi hoppas väl självklart att vi ska kunna, som sagt, vi har börjat bygga lite nytt här. Började kanske redan förra året och det får man ha respekt för, det tar lite tid. Men det är klart att vi vill jobba oss upp till. Kul att få vara på en ny resa kanske, med lite nytt sätt att spela fotboll, nya lagkamrater. Men du är liksom konstant. Ja. Har du bytt plats i omklädningsrummet? Eller du har din plats? Nej, jag har min plats. Du har din plats. Jag har nog den enda där numret inte har ändrats. Nej. Det är så. Ja. Fejta var du med. Just det, fejta är med. Det skvallras lite om att du är rätt slarvig. Ja, men det stämmer. Det gör det. Jag har fått acceptera det. Så här, från 33-åringen att jag är så. Leder du då också bötesligan, eller? Nej, men jag försöker. Liksom, vissa saker försöker jag ändå ha koll på. Men ja, jag bidrar till den. Jag bidrar. Vad har ni böter på? Ja, allt möjligt. Ja, det är svårt att hålla koll. Ja. Vad ska man förvänta sig av Piteå då? Fotbollsmässigt. Det var ju ändå lite så här, ni kom undan med andan i halsen förra året. Ja, absolut. Det var ett tufft år. Vi fick kämpa otroligt hårt. Mm. Så var det. Ja, men jag tror vi kommer växa. Det känns som att vi hittar mer och mer rätt. Och jag tror det kommer hända mycket under året. Ja. Interna eller personliga målsättningar? Det är klart att man börjar närma sig mer slutet än början av sin karriär. Så att, nej, men, fråga seger och Fischer. Ja, och... precis. Nej, men det är liksom, jag vill se liksom hur och liksom vara där uppe varje träning, varje match. Och framförallt kunna hjälpa dem runt omkring att utvecklas och ta nya steg. Det är rätt kallt här. Jättekallt är det. Ja, då ska vi börja runda av härifrån Piteå och det är väl lite symboliskt. Det är våras, det märks inte jättemycket här på Piteå havsbad, det är rätt kallt, men våren är ju på gång och det känns som att det är våras lite grann för Piteå IF också. Jag tror Stellan Karlsson gör helt rätt, tänker lite nytt, försöker bygga om, försöker utveckla deras offensiva spel framförallt och efter ett par lite magrare säsonger så tror jag i alla fall att Piteå har på den övre halvan att göra i år. Och det är ju så att det behövs de här mindre klubbarna och framförallt elitfotboll långt norrut i vårt land. Så att jag håller alla tummar för att Piteå IF verkligen klamrar sig kvar i Allsvenskan även på längre sikt. Det här var ju också sista programmet i den här serien och det har varit fantastiskt roligt att få åka runt. Åh, jävlar du. Är någon parning på gång där eller? Så att då återstår väl bara för mig att tacka för visat intresse och vi får väl se. Vi kanske ses igen om ett år. Jag vill också passa på att tacka alla klubbar och framförallt alla otroligt härliga spelare och ledare som tagit emot oss med öppna armar. Och det har verkligen varit en ynnest att få göra den här programserien.